Varmt välkomna ska ni vara till Daniel spelar. Idag spelar vi Dragon Age Origins. Tanken var ju från början att jag skulle ha spelat Star Wars Knights of the Old Republic eftersom jag ville spela ett rollspel och jag gillar Star Wars. Men på grund av lite tekniska problem med det spelet i kombination med min dator skulle jag tro. Och det faktum att jag faktiskt redan spelar Star Wars Jedi Knight 2. Så tänkte jag att det kan bli för mycket Star Wars så jag byter ut det och så forskar jag lite grann. Sökte igenom nätet efter tips på bra rollspel. Och då dök det här upp, Dragon Age Origins. Jag researchade lite grann och slutade ganska omedelbums med det för jag tyckte att det här verkar väldigt, väldigt lovande. Så det vi ska göra nu, jag har varit in och testat lite grann och provat på lite grann bara för att vänja mig lite grann med kontrollerna. Jag lämnar inga garantier för att jag kan någonting sånt när det gäller det här. Och i övrigt så vet jag nästan ingenting om spelet heller. Men vi kör igång tycker jag och så får vi se var vi landar någonstans. And so is the golden city blackened with each step you take in my hall. Marvel at perfection, for it is fleeting. You have brought sin to heaven and doom upon all the world. Canticle of Threnodius. 8:13. The chantry teaches us that it is the hubris of men which brought the darkspawn into our world. The mages had sought to usurp heaven. But instead, they destroyed it. They were cast out, twisted and cursed by their own corruption. They returned as monsters, the first of the darkspawn. They became a blight upon the lands, unstoppable and relentless. The dwarven kingdoms were the first to fall, and from the deep roads, the darkspawn drove at us again and again, until finally we neared annihilation. Until the Grey Wardens came. Men and women from every race, warriors and mages, barbarians and kings. The Grey Wardens sacrificed everything to stem the tide of darkness, and prevailed. Stora Sagan om ringen-villan kan jag säga. It has been 4 centuries since that victory, and we have kept our vigil. We have watched and waited for the darkspawn to return. But those who once called us heroes have forgotten. We are few now, and our warnings have been ignored for too long. May even be too late. For I have seen with my own eyes what lies on the horizon. Maker, help us all. Mäktigt intro tycker jag. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker det är mäktigt. Det är ett av de bättre introna jag sett till något spel överhuvudtaget egentligen.
The background you select will determine which of 6 distinct opening stories you play through. It also affects how characters respond to you throughout the game. Det finns alltså 6 olika origin-berättelser. Alltså vad man har för, så att säga, bakgrund, uppväxt och så vidare. Vi kan välja kön, våran ras, human, elf, dwarf. Vi kan välja klasser. Vi har fighter, här har vi en mage. Dvärgar kan inte vara där tydligen. Och så har vi rogues. Och beroende på vad vi väljer så kan vi välja våra origin-berättelser. Våra bakgrunder helt enkelt. Och jag vill nog faktiskt vara en male dwarf fighter. Och sen kan vi då läsa här. Dwarf commoner. Born castless in a land where rank is everything, bound as the lackey and thug of a local crime lord. You have spent your life invisible until chance thrusts you into the spotlight, where you can finally prove whether you will be defined by your actions or your birth. Eller Dwarf noble. As the favorite child of the dwarven king, you proudly take up your first military command, only to learn that the deadly intrigues of your family and psychopaths may pose a greater danger than even the battlefield. Oj, vill vi vara en commoner eller vill vi vara en noble i så fall? Vi tar noble. Jag tycker det känns svårast att om jag ska tänka mig in i hur man ska försöka rollspela det här, så tror jag det känns lite mer utmaning än det här. Här kan man bara vara lite sur och grinig och lite så. Ja, men vi provar. Så. Greetings. Jag gillar den där utseendet i och för sig. Men... Ja. Jag gillar den där första. Vi bygger vidare på den tror jag. Skin. Complexion. Skin tone. Då får man ju bero på då vad man ska vara för dvärg. Man kan vara väldigt blek. Ska jag tänka mig själv så är jag nog mer så där. Så jag tror jag väljer den. Tattoo. Inte som noble va? Nej. Eller är det många andra som kommer springa omkring och ha tatueringar? Nej, jag tror inte vi har någon. Faktiskt. Hår. Ja tack. Vi börjar i ena änden och kollar. Nej. Lite uppsatt sådär. Hästsvans. Mera hästsvans. Kortklippt. Det är inte de riktiga långhåriga frisyrer bland dvärgarna här uppe. Vanligen. Jag som gillar långt hår. Även fast jag inte har det själv då. Men vi ska ha någon välvårdad eftersom vi är noble. Någorlunda välvårdad i alla fall. Där kanske... Nej, den där med lite flätor och grejer i. Då kanske det var den som var preset, jag kommer inte ihåg. Det är den eller kanske någon den där, men det ser lite för flickaktig ut. Jag gillar ju den där också som är lite busig sådär. Ja, vi provar den så länge. Skägg. Vi kan börja i ena änden får vi se. Och det finns, självklart ska vi ha skägg. Vi är en dvärg. En dvärg utan skägg är ju ingen dvärg. Nej,
Den kör vi. Den kör vi. Eyebrows. Lite av någon av de buskigare varianterna. Den där. Nej. Lite blondare sorten kanske. Jag är ju blond så det kanske ja, kanske vi ska ha så. Stubble. Det är ingenting som syns. Det måste ju vara skäggstubb. Och det stämmer ju de överens där, så har vi samma på de där. Nu ska vi göra dem lite mörkare kanske. Sådär. Så kan vi göra. Och då ska vi se om det här är någonting vi ska ändra på. Jag tror faktiskt inte det. De här får vi inte ändra på. Neck och ears. Nej, jag tycker han är rätt okej som han är här nu. Portraits. Ja just det, den där. Ja. Den där bakgrunden om vi vill. Men. Expression. I have lost concentration. I should do something else. Det låter väldigt. How do you do? Oops, where's my head? Greetings. Well, that didn't work. Greeting. I cannot cast it. Charmed, I'm sure. I've lost the spell. This weapon does nothing. Greetings. Oh, my spell. Ja, det här var svårt. Greetings. I have lost concentration. How do you do? Right, casting. Not even a scratch? Coming through. Greetings. I cannot cast it. It is unharmed. Excuse me. Ja, smart. Ja, jag vill köpa den. Duran, du kan. Duran, du kan. Kan inte ändra efternamnet. Men Duran kan vi heta. Ja, det funkar. Vi är en fighter så att jag vill ha med på strength. För det har jag här och jag lärt mig från Dungeons and Dragons rollspelet. Att strength och constitution är viktigt. Och sen misstänker jag dexterity improves a character's chances to hit. Makes the character more likely to dodge. Och så vidare. Så vi gör så. Och sen ska vi se. Skills. Combat training. Vi kan ta ytterligare en till combat training. Combat tactics. Trap making, stealing. Nej, den vill vi ha. Coercion. Eftersom vi är noble tänker jag vi kanske har väl kanske lite munläder. Okej, talents 2 poäng att spendera. Powerful, alltså warrior, powerful, precise striking, dual weapon, archery, fullt. Weapon and shield, där hade vi det lite sämre. För jag antar att det här röda betyder att det är väldigt lite tränat. Fast kanske det betyder att det inte är något. Förstås, för vi har ju lite där. Så är det nog. Så är det nog. Så weapon and shield, och det känns ju lite mer som mig. Shield pummel. Shield defense, shield block. Archery.
Vi tar powerful. Gain greater health and reduce the fatigue penalty for wearing armor. Den tar vi. Och frågan är ju då, tvåhandsvapen vill jag nog inte ha. Det är sköld och svärd jag känner att jag vill ha. Och då är ju frågan om vi inte ska bygga här. Shield defense. Shield block. Tar vi. Så funderar vi inte så mycket mer på det. Nej, då vi kör vidare. Normal, ja tack. Så får vi se. Dwarf Noble alltså. Bara det tycker jag låter intressant. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen. Deep beneath the Frostback Mountains sits Orzammar, the larger of two known remaining dwarven cities in the world. Orzammar was once the seat of a major empire connected by tunnels called deep roads, which stretched thousands of miles. The city now stands alone, cut off from the rest of the dwarven ancestral lands by the Darkspawn incursion. Secure in Orzammar's impregnable construction, the dwarven noble houses continue their centuries-old power struggles. Assassination and blackmail are commonplace, but the appearance of honor is paramount. You are the second child of King Endrin of House Iduken, the ninth Iduken ruler elected by the noble assembly. You grew up in a world rife with political intrigue, and have struggled against brothers and cousins for honor and prestige. Today, a feast celebrates your first military commission, the opening move towards real power in the ever-changing game of dwarven politics. Greetings, my lord. You are dressed and ready. Excellent. I couldn't find the armor's matching dagger, but I scrounged up a rather fancy longsword. Do you wish to wear your shield to the noble's feast? Jaha. Yes, let them see me as a warrior. Better safe than sorry. Shield me. Leave it. I don't want to look fearful of him. Jag tror vi är en stolt krigare faktiskt. Vi kör på det där. Of course, if every other noble has a shield and 3 swords, you'll feel awfully underdressed. You my friend. Jag antar att han är min... Ja... Alltså... Ja, you forget your place, I'm not to be mocked. Vi är liksom inte den typen tror jag. Utan vi kör One can't take all this marching about and speech-making too seriously. Moving on to the business at hand. The king expects you to make an appearance at the feast, but there's no rush. The noble family heads will spend hours boring your father with petitions and petty grievances. What shall we do in the meantime? What sort of grievances? The usual. This lord had my cousin killed, this lord seduced my wife, this lord did the exact thing I'd planned to do to him, but he did it first. They pose and bluster, and each pretends he is the honorable man in a den of thieves and assassins. Bah. The rest is worth seeing, though. As part of the celebrations, permits have been auctioned off to members of the merchant caste who wish to sell wares in the Diamond Quarter. Lord Harrowmont has also opened up the provings for young warriors to test their mettle before tomorrow's battle. Perhaps we should go show them what single combat is really all about. And by we, I mean you. I'll practice my cheering.
Ja, visst. You remember last year's open proving? It took your father's smith 6 hours to remove my helmet. I'm not meant for single combat. I fight as my lord's second in shield. That's enough for me. Ska vi gå och slåss eller ska vi gå... let's go see the merchants. Right behind you, my lord. The day is ours until the feast. Items received. Lesser health poultice. Tror jag det heter i alla fall. Den lägger vi där nere. Shield bash har vi där. Ja, vad bra. Där är vi. Nästan lite för blond. Det såg lite... Jaha. Orsamar Politics. Nu så händer det grejer här. Oj, en del att läsa. Sånt här kommer jag nog att sitta och läsa off camera tror jag. Och kanske bara sammanfatta sen. För jag tror inte att ni vill att jag ska... Jag tror inte att ni vill se mig sitta och läsa sånt här. Utan ni vill se mig spela. Antar jag. Ny quest. Där. Visit the merchants or watch the provings. Ja, nu skulle vi gå till the merchants. Jag trodde man kunde göra både och. Ja, men tydligen inte. Titta, pengar. Nej. It will be done. Jaha. Ja, det får vi läsa sen. Jag kanske missar någonting som kan faktiskt hjälpa mig här. Men jag orkar inte läsa det här nu. Jag tror inte ni vill se sånt i alla fall. Här fanns det grejer. Inspect. Take. Short bow. Det är säkert mitt rum så det är mina grejer jag tar tror jag. Så jag ska inte tro att jag håller på och skär från någon annan inte. Då ska jag se. Mål. 18 strength. Det har vi inte. Short bow. Har vi något andrans? Nej. Kanske vi ska ha en short bow där då. Så kan vi åtminstone göra någonting. Och daggers är ju... Jag är för lite skada för att jag ska vilja byta ut mitt svärd. Svärd och sköld, det är jag. Sån är jag. Så där kör vi på. Ja, springer vi iväg. Fast där är det ett kryss. Ja, men det kan inte vara. Vi ska ut till merchants. Vi ska ut härifrån. Yes. Förlåt? My lord. Tell me about your family. Oh. Not much that you don't already know. My father's father was a great hero of the Deep Roads excursions and raised the family to the top of the warrior caste. He was even nominated to join the assembly and found a noble house, but the honor was in the nomination. He wasn't afforded a single vote. My father served your father for many years, and now I serve you. Snällt. Are you excited about the battle tomorrow? Yes, I yearn to face the Darkspawn and prove my worth as your second. It will be spectacular. Just try not to embarrass me. It is my glory we go to win. Nej, tror jag lite... May the stones support us, and the ancestors look down with pride. Jag vill inte vara någon As you will. skitstövel, utan jag vill vara ganska sympatisk, trevlig. Jag ser gråhår ut, det var inte alls så jag hade tänkt mig. Men nu är det så, och då får jag leva med det. Det är ett beslut jag har fattat, och det kommer vi inte undan. Congratulations on being named commander, my lord. Tack. I am proud to serve the Idukans. Tack. I am at your service. Jaha, du... är ni tvillingar? Ni låter likadant. Och där är krysset så vi ska ditåt, ja. Frågan är om vi kan ens... Very well. Kan vi inte. Kan inte springa och utforska så mycket. Balin? Oh.
I am so sorry, Your Highness. Jaha. It will be done. You just encountered a locked object. You might be able to pick the lock if you're... Ja, men det var ju tidigare. Den här trycker vi bort. Bort. Vart är kvinnan? Hon sprang och gömde sig. Hallå? Där! Jaha. Ja, det var ju synd. Då får vi prata om det då. Mistress. Hon är ingen namn. I'm sorry. I thought you were Prince Balin coming down the hall. Forgive me. Who are you? What are you doing in my brother's quarters? Who are you? She's, it seems she's one of your brother Balin's newest, companions. Prince Balin is attending the feast being held in Lord Iduken's honor. Yes, of course. It was presumptuous of me to think that he would return to... I am sorry. I will show myself out, with your leave, my lord. Yes, you may go. Thank you. Självklart får du gå. I will go now. Ja. Kommer min bror att bli lack på mig nu? Tro. Dwarven Merchant's Belt. Det låter som någonting jag kanske kan ha på mig. Ja. Det gick ju bra. Vad gjorde den förresten? Jag tittar ju inte ens på det. Vad? Increases monetary gain. Ja, det är väl alltid bra. Då springer vi vidare. Ska vi in hit? Här har vi ett gäng vakter. Hallå? Good day, Lord Iduken. No sign of trouble here. Och sen här var det låst. Så då kan I am vi at your service. Ja, tack. Jaha. Är det någon vi kan prata med? Nej. Kunde vi inte. Jag vill lära känna folket här i mitt palats där jag har bott hela mitt liv. I am proud to serve the Idukens. Ja, det... I am at your service. Det låter ju likadant allihopa. Jag vet inte vad... Jag tycker det är läbbigt faktiskt. You sure you want to go to the feast now? I doubt we can escape to see the provings once we're inside. What do you mean escape? A great many nobles will want your ear today. If we're going to have some fun, we should go to the provings now. Ja. I can't wait to see who's fighting today. Men jag trodde vi skulle till merchant så du pratar om provings. Jag blir... Kör han över mig nu? Det är väl jag som bestämmer. Hallå? Those Grey Wardens are quite impressive, aren't they? Ja. Vi ska uppenbarligen ner hit. Jag vet inte om det finns någonting mer vi kan stjäla på vägen dit. Finns det inte. I am at your service. I know you will do House Iduken proud. Yes. Självklart. Tack ska ni ha för ert stöd. Här är vi provings nu. Tro. Det vet man inte. Life in Orzammar. Sånt här kommer jag läsa in mig på sen, som sagt. Och förmedla till er i den Your father has allowed the merchants to show their wares in the Diamond Quarter during these celebrations. Diamond Quarter. Om jag trycker på M. Ja. Då får vi upp en karta. Vi är där. Här är det något hus. Silk Merchant. Armor Merchants. Det är väl dit vi ska. Då blir det åt det här hållet. I'm sure we can work this out reasonably. It's in the records. There's nothing I can do. Please, Master Volney. My work is accredited by the Shaper. These books are lies written by the enemies of House Volney. I write only what I find in the ancient records. Lord Iduken, you can vouch for my work, can't you?
Your father loved my History of Iduken, Paragon King, Peacemaker. What's going on here? This worm has written a book that slanders my house. Do you fear an old man? That's a serious charge. He deserves to die for what he has written of Paragon Volney. What exactly? Tell me what it says, scholar. My work tells the stories of all those raised to paragons in the last 500 years. When the Assembly names a paragon, that man or woman is then, by definition, everything one can aspire to be in the world. They form their own noble houses and are revered as living ancestors. But paragons start off as men. Volney was more than a man. Why is Brinton so angry? Den kör vi. Volney became a paragon by the narrowest margin in history. One vote. A vote mired in rumors of intimidation, intrigue, and outright bribery. The records of that vote are kept in the Shaperate and are a matter of fact. Not liking history doesn't make it any less true. The truth doesn't always need to be shared. The scholar is right. You're taking his side? What if he published a book like this about your Paragon Iduken? Oj. Iduken was a great man. Ja, men det tror jag. Det kör vi på. And Volney was not? Must you disparage a Paragon? You've made a huge mistake. Aj då. That fool has no idea how weak his house is or how low he sits in it. Shall I have him killed, my lord? Ja, vi frågar honom. Well, historically, it has been prudent to eliminate a small threat before it becomes larger. Nej, vi kan inte. Nej. Det visst vore det roligt, men nej, jag kan inte ha hjärn. Nej. Ja. As you say. You've shown House Iduken a friend to research, history, and the glory of our people. Självklart, historia är viktigt. Carry on with your work. What? Of course. I have much to document and organize. Good day, Your Highness. And thank you. Ja. Undrar hur många ovänner vi fick på det där. For such a small bolt of cloth? That's outrageous. You certainly have some gall, merchant. But my lord, these are surface silks, dyed with the finest saffron and indigo and embroidered by skilled elven tradesmen. I've seen Prince Balin Iduken himself wearing a robe made of something quite similar. So I pay your exorbitant price, only to end up looking like a poor imitation of Prince Balin. You'll get no coin from me. But that's not what I meant, my lord. My lord! My lord Iduken, you honor me by visiting my humble booth. May I show you my wares? Självklart. Please, look as you will. Ja, kan man alltså handla. Men vi har ju bara... Ja, vi kommer inte kunna köpa någonting här alltså. Men ja, noble clothing. Ja, det finns en del grejer. Det var fint. Ja. Tack ska du ha för det. Kan vi prata mer? My lord has returned. Is there something here that interests you? I am your humble servant. Your mere presence brings me uncountable honor. Nothing beats a good set of steel cutlery. Nej. Nothing beats a good set of steel cutlery. Our trust follow, big brother. How surprising to run into you out among the common folk. Especially since duty requires that you attend our King Father at the feast today. Have you so little respect for him to disregard his wishes on a day set aside for you? Lord Harrowmont told me we wouldn't be needed for hours at least. Silence! If I want the opinion of my sibling's second, I will ask for it.
Yes, your highness. Så det här två, det är alltså mina bröder. Ja, I've got to be right on my trian. Ja, det är alltså han. Don't speak to Gorham like that. I know what I want when I want. Belen. Don't speak to Gorham. I speak to lower houses and castes as they should be spoken to. Now do as I say. Ja. Perhaps you were right, Balin, when you said our brother wasn't entirely without regard for his duty and station. I'll be along later to toast your command. Come, Balin. That was fun. Nothing like being talked down to by the next king. He means well. Ja, det tror jag inte han gör. Det är min dag. That it is. Let's get back to enjoying it, shall we? Och då fortsätter vi häråt då. Ska vi träffa merchants då, så vi sa. Look at this piece. My lord Idukan, nothing here rivals your amazing Idukan armor, but if you wish something made... You know very well House Idukan has its own royal armorers. Of course. Forgive me. Tell me about your pieces. Your Highness's legendary prowess is matched only by your kindness. Tell me about the armor you make. I buy only the finest iron ore, and personally oversee the armor's crafting by the most skillful of the smith caste. Thank you. Of course. The honor was all mine. Nonsense, woman. Your words bring shame upon our house. See how the edges are rough and pitted? Would you compare this to Bronca's work? Trust a woman to speak of things she doesn't understand. Be quiet now and pray the ancestors deliver Bronca back safely. Jaha. Och då går ni då när jag ska... Jag vill ju snacka ju. What about that one? I doubt he's up to the task. What have we here? Two handsome, strapping, noble lords. You both look so grand. Tack. And isn't this the man of the hour, the king's son? Who's your friend, my lord? Another noble from the honored House Idukan? Oh, then not a noble? No, Telly, not a noble. Stone you're thick sometimes. Why do you care? They're noble hunters, my lord. A man takes his caste from his father, and these women hope to bear a noble lord's son. If one is successful, she's raised up to concubine in the noble house to care for her child. It provides new sword arms for the house, and many nobles look favorably on such women. I'm not interested. We'll be here if you change your mind, my lord. Ja, tack ska ni ha. Men jag tror inte att det är aktuellt. Vill ni prata? You honor us with your presence, Lord Idukan. Då kollar vi lite tunnare då istället. As you say. Shortbow! Ha! Fast vi hade ju en sån redan. Metallsköld. Leather boots. Det lär ju inte vara någonting vi är i behov av direkt. Nej. Skölden då är likadan som den vi har. Ja, där är den. Så det struntar vi. Vi fortsätter häråt. Se, här kommer det ju hända grejer. Magic Merchant. Nej, de där vill vi inte prata med. Nej, nu får vi se. My lord, are you heading to the proving arena? Yes, we have been charged with the task of escorting you to the proving grounds. I clean forgot about that. Forgive me, I should have informed you sooner. The king decided you were not to travel through the commons unguarded. Why? I did mention the merchants that won permits to show their goods in the Diamond Quarter. There were only so many permits auctioned off, and quite a few were turned away. Your father fears you will be harassed on the way to the proving.
This is silly, but I will comply. Will we be leaving then? Yes. We are at your command. Ohohoho. Oj, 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 oj. Här kommer vi direkt in i... in medias res, som man säger. Rakt in i handlingen bara. The Proving. Jag tror att vi får bryta här. Vi kör en liten save game. Och så får vi fortsätta utforskandet av vårt liv. Jag vet inte vem jag är, vad vi ska göra, vad som händer. Hjälp! Men kommer vi att upptäcka i nästa avsnitt förhoppningsvis. Tack för att ni har varit med. Prenumerera på kanalen. Klicka på tummen upp om ni gillar klippet. Och följ mig också på Twitter. Daniel Spelar heter jag där. Tack ska ni ha för att ni var med. Vi ses nästa gång. Tack och hej!